Direkt från simskolan. Idag ska ni få hänga med när vi pratar lite om hur vi har skola på båten. Och också lite om skolplikt och vad som faktiskt gäller. Vi ska även få hänga med oss när vi åker och provisionerar och handlar mat. För vi har faktiskt mat på båten för 1 år ungefär. I alla fall i torrvaror. Så vi ska visa er lite utrymmena på båten, hur vi förvarar mat och hur vi handlar mat. Häng med! Ja, det här är alltså mjölkavdelningen och det står ju alltså inte kallt så det är inte färskt utan det är UHT-mjölk. Mat. Det är dags för provisionering här i Martinique. Vi har hittat en superbra affär, Libel Price, som ligger precis upp här. Och man kan köra vagnarna ända ner till dingedocken och så tar vi dingen till båten och så har vi fullt med mat. Så vi har hela dagen på oss här. Vi har hela förmiddagen på att handla och så blir det eftermiddagen till att ta hand om det här. Just nu hjälper barnen till att ta bort all extra förpackningsmaterial. Vi vill inte ha massa skräp på båten som vi inte behöver. Och sen är det ju så att lite kackerlackor och annat lägger ägg här. Så vi försöker ta bort det med. Så ni är superduktiga här. Kackerlackor lägger väl inte ägg i burkarna? Nej, men de kan lägga ägg i bakom den här pappförpackningen liksom. Så därför är det jätteviktigt att ta bort de här. Då krossas kackerlackorna när de föds. Då får vi kackerlackor på båten. Och det vill vi inte ha. Men de krossas ju när... De överlever här. Och det försöker vi se till. Så ja, en hel del mat. Vi har handlat både färskvaror, frysvaror och konserver. Ja. Ni är superduktiga. Sen ska vi gå in och handla glass som vi lovat när vi är klara med det här. Jag tror att det blir... Ni har valt glass. Ja, så det här räcker i en vecka nu då? Kanske 2? Vad handlar vi för? Jag handlar för 2 köp, 350 och 250 euro, så ja. 600 euro kanske. Ja, ungefär. Jag får slitsundare i det här. Jag öppnar det. Jag tycker priserna är okej här, det är inte så fasansfullt dyrt. Jämför man med butikshyllan i Grenadinerna så är det här en fjärdedel av priset. Där fanns det inga priser på hyllan heller och det kan man ju fundera på vad det beror på. Men förmodligen har lokalbefolkningen ett pris och turisten ett annat pris. Här är det ju samma pris för alla och ja. Yoghurten var lite slut så det är väl samma, vi får kanske åka in flera gånger och handla. Vissa saker tar ju slut också när det är så här att alla köper de här kundvagnarna med mat. Alla seglare håller på. Är det det franska mottot? Egalité? Ja. Ja. Ja, nej, men då är det dags för mig att åka då. Ja, köp. Köp. Så då har vi ätit lite glass och samlat lite energi. Titta, nu kommer Niklas. Så nu ska vi åka tillbaks med nästa lass här. Kommentera gärna med valfri glass-emoji om ni gillar vårt äventyr och det vi delar med oss av. Häng med till båten nu när jag ska fylla den med den här kundvagnen och vi ska visa er hur vi får plats med all mat på båten. Våra barn är undantagna från skolplikten så att vi hemskolar våra barn på båten.
Och jag har fått många frågor om det här, så att i dagens avsnitt så ska jag gå igenom lite av det så att ni får en bättre bild. Och det första som är bra att känna till är att skolplikten är ganska stark i Sverige. Den gäller alla som är folkbokförda i Sverige. Men det finns såklart undantag och de står beskrivna i lagen. Så det är bara in och läsa om vilka undantag det finns, och vi har använt ett av undantagen som handlar om långvarig utlandsvistelse. Men lagen är inte alltid så tydlig heller. Det finns tolkningsutrymme i lagen. Så att det som jag också har gjort är att jag har gått in och läst om rättslig vägledning. Alltså hur har man bedömt sådana här fall tidigare? Så kan man se lite hur domstolen har bedömt tidigare. För det är så att olika kommuner tolkar lagen på olika sätt. Så det är också bra att känna till kommunens process i hela skolpliktsärendet. För det är faktiskt så att följer du inte skolplikten och skollagen som finns, då kan du få viten, och ganska höga sådana. Jag har också varit i kontakt med familjer som har fått en prick i sina register på grund av skolplikten. Ja, hur tänker vi när vi handlar då? Det är frågan. Vi köper en massa hamburgare och hamburgardressing. Är det det vi lever på? Den där näten är ganska bra. Näten är ganska bra. Nej, men faktum är att redan i Italien så började det med att det var ett problem att hitta köttfärs. Som var köttfärs, som inte var en massa annat. Typ 70% kött och så resten någonting annat. Så det här problemet har följt med oss nu, kan man säga, genom Spanien och Kanarieöarna och nu här Martinique. Och då visade det sig att på alla de här ställena så vill man ha äkta köttfärs, 100%, då får man lov att köpa hamburgare. Men, så det är bara att göra det. Vi gör alltså köttfärssås på hamburgare helt enkelt. Så får man anpassa sig här. Och sen har du tortillas här nere. Ja, fast bara några stycken. Vi köpte bara 16 paket idag. Och så köpte vi väl en 16-20 stycken förra gången också. Och det är lite samma sak där. Det är svårt att hitta med en hyfsat okej ingredienslista. Ja, de här är oftast gjorda på solrosolja. Och i vår familj så försöker vi undvika solrosolja. Och de här då är istället gjorda på raps. Så det innehåller lite lägre nivåer av omega-6 som är lite sådär känslig, kan vi väl säga. Så sånt tänker vi på när vi handlar. Och så vill vi alltid undvika den här 6-radiga innehållsförteckningen. Så vi har spenderat några timmar nu i affären? Ja, absolut. På varje ställe vi besöker? Ja. Det är rätt vanligt att det inte finns saker i lager. Alltså lagerhållningen här är lite sporadisk sådär. Så då får man kanske gå runt mellan alla de här 3 stormarknaderna här för att hitta det man behöver. Bland annat så var president UHT-mjölken slut på Carrefour. Så i eftermiddag måste vi åka in till Auchan för att handla det istället då. Om vi vill ha så att säga standardmjölk, 3% och inget tjafs, då är det ungefär 2,50 euro per liter. Men det har visat sig efter lite efterforskningar att det är skillnad på UHT-mjölk och UHT-mjölk. Så nu är vi låsta på ett speciellt märke, tyvärr. Men det är bara att ta tag i, det är klart värt besväret i alla fall. Jag dricker ju kaffe med mjölk i. Så. Eller mjölk med kaffe. Ja, mjölk med kaffe. Och jag är ju lite grinig och tjurig av mig. Så rätt måste ju vara rätt. Sen har du baguetter här då. Oui, bien sûr. Det är ju Frankrike. Vi är i Frankrike och de här köper man då enklast på bageri. Då brukar de kunna vara lite godare. Lite saftigare, lite mer glutenösa sådär och lite mer tungmotstånd i. Lite ordentligare helt enkelt. Och framförallt godare. Så det är också värt besväret, även fast man får gå en extra vända. Så vi tänker faktiskt ganska mycket på vad vi äter egentligen. Men det kan ju se ut som att det är lite skräpmatsvarning här. Med salta pinnar exempelvis. Men de har visat sig vara väldigt, väldigt bra att ha på överfarter och sånt när energin tryter sådär. Ja, sjösjukan är på väg. Ja, då är det bra med vad som helst som innehåller kolhydrater. Och såklart innehåller ju de också solrosolja, så att vi kämpar ju upp för spacke kan man säga. Men
Det är skam den som ger sig. Ja, ska du fortsätta jobba nu då? Ja, jag tror det. Det är ju mest kameramannen tror jag som står för det. Så ner kämpa på det. Jag får göra det. Det är ganska bra med såna här behållare till äggen att paketera om. Så nu ska allt paketeras om och fås in på sina ställen. Det ser lite rörigt ut just nu, men var sak har sin plats. Och ja, det tar väl kanske resten av dagen innan vi får ordning på det här. Fryser du? Nej. Jag sprungit upp och ner här, konkat matvaror, så jag är ganska svettig faktiskt. Det är väl så det är. Ibland hade det varit skönt att ha en bil och bara köra maten direkt upp till uppfarten och konka in i ett stort kök som rymmer massa. Men så är det inte. Idag tror jag inte det är mer än 30 grader ute. Nej, det är kanon. Men jag skulle kanske vilja stå i bikini här eller något. Eller bada, men det kan vi inte heller göra här. För nu ligger vi i Skitviken närmast marinan eller här, och där det är smidigt att åka och handla, så det är bara en kort bit med jollen. Men här är det inget fint vatten. Det luktade till och med ganska äckligt från avlopp där inne där vi tog jollen. Men vi kan åka ut till Sankt Ann där och bada sen istället. Där kan man ta sig upp när man är varm. Så nu är vi bara köra på, svetten får rinna. Och sen får vi väl ta en dusch då kanske. Här är förresten hamburgerköttet då, som vi pratade om. Så vi köper hamburgare för att det är den som har bäst innehållsförteckning. Så jag har tagit fram några, de är portionsförpackade, det är väl sådär kanske då. Det är ju det som är nackdelen, att det blir mycket plast och grejer. Men jag har tagit fram några som jag hade i frysen. Så ska jag sticka på en köttfärs och ha i kylskåpet också då. Så det är lite så vi får göra nu här när det liksom blir fullt överallt. Får vi ta upp det gamla från frysen, laga mat på det och ha i kylen. Och så lägger vi in det här nya i frysen då. Så vi har inte tid att prata längre. Jag har massa att göra. Nu har 2 år av hemskolning snart passerat och det är väl dags att reflektera lite kring det. Och vi gav oss iväg på det här äventyret av många anledningar, men en av anledningarna var inte att vi ville bort från skolan. Så det är någonting som har kommit senare, att vi faktiskt ser otroliga fördelar med att hemskola barnen. Och jag kommer gå in lite på det nu, men jag inser att det finns så mycket att berätta och så mycket att prata om, så att det kommer nog ett helt eget avsnitt när jag visar mer hur vi har skola på båten med barnen. Men innan vi gav oss iväg på det här äventyret så besökte både jag och Niklas skolan för att få en inblick i hur ser en skolvardag ut. Vad kan vi lära oss? Vad kan vi ta med oss? Och någonting som jag kommer ihåg från den dagen jag var i skolan var att jag satt och noterade hur mycket tid som faktiskt var effektiv inlärningstid, om man nu får ha det uttrycket. Och hur mycket som handlade om att få alla att sitta ner, få alla att lyssna på en instruktion, få alla återigen att sätta sig på sin plats. Och de har ju mycket spring i benen, barnen. Så att det var ganska mycket tid som gick åt till just det här. Och det var intressant för mig att redan tidigt se och förstå. Jag tog självklart med mig mycket av pedagogiken som används i skolan och har försökt att kopiera till en början hur skolan ser ut. Men kände väl efter ett tag här på båten, kanske ett halvår in av hemskolning, att jag vill ge barnen mer frihet. Jag vill ge barnen en mer flexibilitet. Och då har vi breddat vårt tänk kring hur man tänker kring skola. Så att idag sker skola i vattnet, på stranden, när vi är på restaurangen, när vi är ute och seglar så pratar vi om matte och fysik. Och bara allmänt att vi pratar. Vi finns där och svarar på barnens frågor, vad det än handlar om. Så utbildning och lärande sker hela tiden här ombord på båten. Och vi ser hur otroligt mycket barnen lär sig och hur starka de blir i sig själva av det här. Så att jag är ett fan av hemskolning, skulle jag vilja säga nu. Jag var inte det innan, för jag visste ingenting om det. Men nu 2 år in så känner jag att det här har varit alldeles perfekt för mina barn. Jag är inte ett dugg orolig för vad de lär sig. Och jag är helt övertygad om att de lär sig det de behöver kunna, och så att de får en bra start i livet. Vi fokuserar ganska mycket på svenska, läsa och skriva och matte. Att de kan baskunskaperna där, men sen låter vi deras intressen styra vad de ska lära sig mer inom. För har de ett intresse och de har en vilja att utveckla, så kommer så mycket annat komma på köpet.
Ja, det finns mycket att prata om och som sagt, jag tror det får bli ett helt eget avsnitt. Ni får gärna skriva era frågor i kommentarerna om ni har frågor kring både skolplikt och hemskolning, så tar vi upp det i ett nytt avsnitt framöver helt enkelt. Så jag tror det får summera det jag ville säga idag om skolplikt och hemskolning, och så fortsätter vi med packningen av mat ombord på båten. Ja, så nu ska alla torrvaror in på sina platser. Och vi har väl egentligen som regel att varje torrvara har en plockplats där vi lätt kommer åt det och vet var det finns någonstans. Sen finns det en mellanlagring som kanske är lite större, lite mer svåråtkomlig, och i vissa fall finns det en stor buffert någonstans. Så det har lite olika ställen. Vad gäller pasta, ris och sånt så har vi plockplatserna här direkt i köket. Vi har även de här rullådorna. Här där vi har tortillas och pasta. Och sen lite, ska fylla på nu det här då. Vi köpte flera tomatpuré. Men du köpte inte så många va? Tomatpuré. Bara 20 stycken kanske. Så det är smarta förvaringar. Det finns en likadan rullåda på andra sidan och det finns en rullåda här under Nils också. Så att då är lite plockplatser här. Sen är det ju under durken, alla de här luckorna, är ju fullt med lådor under hela bordet här. Och under hela här, där har vi konserver, vi har pasta, vi har nudlar, vi har diverse glasburkar. Är det inte farligt att ha konserver längst ner i kylskåpet? Vi har konserverna jag får visa sen, öppna upp här, men just nu är det lite svårt att öppna upp när vi har så mycket grejer. Men vi har dem i plastlådor och vi har också tagit bort alla etiketter som ni såg då. Jag nämnde att vi har lite glasburkar här. Och det är väl sådär, man får fundera på om man vill ha det i glas eller plast. Plasten har ju en hälsonackdel av att mat förvaras i plast. Medan det finns en fördel med att ha det i glas då. Men glas är ju lite bulkigare såklart, det blir mer skräp att ta hand om ombord på båten. Och det kan ju också gå sönder när det skakar och bullrar. Vi har inte haft sönder någonting i glas än så länge. Så vi har väl packat det väl helt enkelt. Men häng med nu, jag ska börja med... Var börjar vi någonstans? Det viktigaste... Vi är ju i Frankrike så att nu ska vi fylla på vinförrådet. Och plockplatsen, det står ofta en flaska i kylskåpet kan jag avslöja. Men annars har vi första mellanlagringen här under. Men här har vi vinkällan. Oj, det såg lite skralt ut det där. Ja, men vi har ju en stor buffert också. Det här är en av de varorna som vi har en plockplats, en mellanlagring och en buffert. Och det är inte så att vi dricker supermycket vin, men vi dricker inget öl, vi dricker inget läsk, utan vi tar ett glas vin lite då och då. Och det är svårt att få tag på när vi lämnar här. Har vi hört och förstått. Så då fyller vi upp det helt enkelt. Nästa är pasta och vi försöker köra så få sorter som möjligt så att de kan rymmas i plockplatsen. Så såna här har vi en hel del av 1 kilos förpackningar. Jag tror de kostar 2 euro nu här, så inte alls så farligt dyrt. Vi har också linguini. Förra gången vi var och handlade dem så var det helt slut. Så nu köpte jag upp lagret. Men som sagt, torrvaror kan vi förvara, blir inte dåliga. Och pastan förvarar vi faktiskt inne i barnens garderob. Här i akterkabinen finns det en stor fin garderob där man kan ha kläder och skor och grejer. Men vi har väldigt, väldigt lite kläder med oss. Vi har prioriterat mat. Så häng med så får ni se, det är lite mörkt men det är inne här i akterkabinen. Salta kex. Och det finns en hel del pasta. Gammal pasta här, men jag fyllde på. Och längre in här så har vi chips. Så det går in här och även in liksom bakom här, så är det ganska stort förråd. Här inne är det inte superlätt att komma åt saker. Niklas brukar be mig göra det för han tycker det är ganska drygt att man måste ta ut allting för att hämta det man ska ha. Men som sagt, det är inte så ofta, i och med att vi har en plockplats med, vad kan rymma där, 1,5-2 kilo pasta, så är det inte så ofta man behöver gå hit och fylla på. Så att jag har erbjudit mig, räckt upp handen, jag löser det.
För jag tycker att det är ganska bra att jag kan få fylla det här proppfullt så att nästan som man öppnar det så välter ut saker. Det är inte så populärt hos Niklas, men ja, nu är vi inne här i förpiken, Niklas och mitt sovrum, och bara för att visa ett annat exempel så är det här stora garderoben i förpiken. Men det har vi som verktygsförråd och dammsugare och här har lite sytillbehör och verktygslådan. Så att vi har även här tagit bort ganska mycket av klädförrådet. Här skulle man ju kunna ha sitt segelställ och så vidare, men det har vi istället i sådana här mjukpåsar som står på golvet för att få mer utrymme. Så jag har en här och Niklas har en på sin sida där vi har lite regnkläder och seglarställ och segelstövlar och flytvästar och diverse. Nu är det lite allmänt stökigt här för att vi precis var handlat, men i vanliga fall ser det inte riktigt ut så här. Men lite stökigt kanske vi har. Men försöker jag lura. Ja, och fortfarande i förpiken då. Här sover jag och Niklas. En ganska bred säng. Den är hög, den går upp till min höft här. Och det ryms ju en hel del saker under där. Här under har vi vattentanken, den främre vattentanken. Men även ovanpå den så går det att lyfta här och få lite förvaring. Men den största förvaringen har vi under sängarna. Så här har vi diverse lådor. De här tänkte jag skulle fylla nu med granola och lite annat som jag var och handlat. Och under här ligger tätlådor. Vi har olika typer av lådor beroende på vad det är för förvaring eller vad det är för mat vi förvarar i lådorna. Viss mat behöver kanske vara i tätlådor. Har vi mjöl exempelvis eller salt som är i pappersförpackningar. På bara ett dygn, den missen har vi gjort. På bara ett dygn eller 2 så blir saltet klumpigt och mjölet klumpigt. Det kommer in så mycket fukt. Vi bor i en väldigt fuktig miljö. Så de varorna som är lite mer fuktkänsliga har en annan typ av förpackning runt om sig. De får vara i de här tätlådorna. Men mycket som vi köper är ju förpackat i plast och redan tätförslutet. Då kan de vara i bara en sån här som vi har köpt från Ikea som är inte alls lika dyr. Och vad skyddar de mot då? De här skyddar ju mot gnagare om det skulle vara så att vi får gnagare ombord. Hoppas vi inte, vi har inte haft det, men det gör ju i varje fall att man får ett skydd. Så att här har vi, jag kan ta bort den här också, vi har förvaring i flera led, vi har 2 sådana här på varandra, vi har förvaring här i mitten också, tätlådor, och på andra sidan. Och under mina fötter här. På den här sidan så är det förvaring rakt under här och också under det där trappsteget. Så det är mycket förvaring här. Vi har en hel låda med skolböcker som vi förvarar här, men också mycket mat. Nu när jag packar ner allting så får jag inte glömma bort att skriva upp det, vad vi har på olika ställen. För vi skriver ner helt enkelt vad vi har. För ja, jag vet inte hur många gånger jag har tänkt att det ligger på styrbordssida. Ja, kaffet är på styrbord, och så öppnar jag sängen så här och så kollar jag bara, nej. Det var på babordssida. Så att ibland är jag lite slö, men det lönar sig att skriva ner och det lönar sig att kolla. Ju mer mat vi har ombord nu så är det ju väldigt många platser att ha maten på. Så ett tips är att skriva ner var du har maten någonstans och kanske hur många du har av varje så att du inte köper för mycket av någonting. Så innan jag börjar packa de här lådorna så behöver jag väl fundera och skriva ner vad jag har någonstans. Nu är det riktigt varmt här, jag känner att jag knappt vet vad jag pratar om längre. Vad visar temperaturen? 30 grader. Nils, du kanske kan ge mig det som ligger i den där lådan, i den kassen. Så kan jag packa ner det här. Ja. Ska jag packa ner Ja. müsli? Ja, vi kan packa ner müslin här. Jag kör müslin först. Ja, Och det är blåbärssoppa. blåbärssoppa. När vi ger oss av på ett sånt här äventyr så är ju hälsan ganska viktig för oss. Det är inte så jäkla lätt att hitta kanske hälso- och sjukvård här ute. Och vad vi har förstått det så är maten och vad man äter ganska så centralt för hälsa och immunförsvar och liksom hela den biten att man håller sig frisk. Och det kan vi väl också skriva under lite på att vi har ju i princip inte varit sjuka överhuvudtaget sedan vi kastade loss i Grekland för snart 2 år sedan. Det är rätt häftigt. Så vi kan kanske gå in lite grann på också hur vad vi har för mat ombord och hur vi äter. Och då är det ju så att i vår värld så är det ju då nyttigt att äta kött och självklart fisk också och grönsaker. Men kött kanske inte är helt självklart för alla.
När vi ska vara borta länge så här så fyller vi då upp med såklart lite bröd, men mestadels bara kött och korv och fisk, räkor och ja, protein helt enkelt, högvärdigt protein. Förutom att vi har en frys helt full med kött och fisk då, så har vi också med oss lite nödproviant, tonfisk i vatten här, i konservburkar, och sen såklart så har vi ju krossade tomater då. Där har vi tagit bort alla förpackningarna för att försöka skydda oss så gott det går då, mot kackerlacksägg i det här fallet. Det ska vi göra på tonfisken också. Det borde vi göra. Och de här har ju olika form så de känner vi kanske igen ändå. Så det ska vi fixa. Men våran filosofi är att får man i sig kött och får man i sig grönsaker och lite lök och annat sånt. Mycket kål kör vi. Så tror vi att man mår bra. Det blir ju en antiinflammatorisk kost då. Det är också därför vi är lite försiktiga och försöker undvika fröoljor om vi kan. Vi kör ju matlagning med smör eller olivolja. Det tycker vi att det funkar bra för oss då. Och vi märker också skillnad på att vi mår bättre och får mera ork. Det går ju inte av sig själv allting, så att det krävs ju verkligen att man är fulladdad så gott det bara går. Och sen när det är 30 grader varmt så hjälper ju inte det. Eller 35 kan det bli. Och då behöver man ju verkligen inte vara däst och så att säga överladdad med kolhydrater exempelvis. Och det här började egentligen för oss redan i Grekland när det var 43 grader varenda dag. Så i flera veckor, nästan månader. Så fick man ju verkligen känna på att det man äter, det påverkar hela livet. Alltså, ska man kunna klara av att göra någonting eller ska man bara ligga helt däckad och typ bada hela tiden? Så det är en viss skillnad faktiskt. Så vi är glada för den insikten. Ja, nu har vi då provisionerat så att vi klarar av överfarten till Panama och egentligen hela vägen över Stilla havet. Orsaken till att vi köper så här mycket är ju för att vi inte vill vara tvungna att köpa åtminstone torrvaror och konserver när vi kommer till Hiva-Oa eller någonstans där. För det är väldigt mycket dyrare och på ungefär som i Grenadinerna så är det nog väldigt svårt att hitta rätt varor som man faktiskt vill ha. Nu när vi har båten full med mat så är vi ett steg närmare att faktiskt ge oss av västerut. Vi ska vidare mot Panama och det är dryga 1000 sjömil till, och att segla så långt med båten det sliter. Så att i nästa avsnitt så ska ni få följa med när vi går igenom båten och förbereder den för nästa långsegling. Vi kollar lite på de skaven som har uppstått efter våran segling över Atlanten och vad vi behöver ersätta och byta ut för att känna oss säkra och trygga inför nästa långa segling. Så häng med så berättar vi mer om det i nästa avsnitt.